En idrott för dig som gillar snabbhet och teknik. Vi pratar om fäktning! I fäktning kan du tävla stående om du har en synnedsättning eller sittandes i rullstol om du har en rörelsenedsättning. Salut! Salut! En match i fäktning avgörs en mot en i en duell. Du ska träffa motståndarens kropp med ditt vapen och du får poäng för varje träff. Den som först når 5 poäng vinner matchen. Tack för god match. Tack för god match. I fäktning används vanligtvis vapnen sabel, värja eller florett. Du skyddar dig genom att bära särskilda kläder, som exempelvis fäktmasken av stålnät. Fäktning är en idrott där du som utövare får möjligheten att utvecklas individuellt. Kanske är fäktning idrotten för dig.